Och då har vi kommit till vad jag vill kalla en innovation, en kulturarvsmonolog. Och det startade som en möjlighet för att den som är kulturarvsnörd ska få möjlighet att ostört tala om sitt favoritämne i 20 minuter, exakt 20 minuter. Därför kommer det inte att finnas tid för frågor efter kulturarvsmonologerna. Vi ska ha 4 under de här 2 dagarna. Men man får jättegärna kommentera, ni får i chattfunktionen. Den som är först ut med en kulturarvsmonolog är Per Connelid. Per som är historisk geograf med bakgrund i den agrara historien som är landsbygdens historia och de historiska kartornas berättelse om landskap i förändring. Och detta unika svenska kartmaterial som visar att det gamla odlingslandskapet var betydligt mer föränderligt än man kan tro. Jag lämnar nu över ordet till Per Connelid. Varsågod Per. Tack så mycket. Tack så mycket för att jag fick komma hit idag till det här ovanligt sena höstmötet och prata om historiska kartor. Jag är historisk geograf, agrarhistoriker, jobbar med det äldre svenska odlingslandskapet i ett väldigt långt tidsperspektiv, så där 3000 år ungefär. Vilket innebär att jag, som ni förstår, också arbetar arkeologiskt i väldigt hög grad. Jag gör inventeringar, karteringar och gräver i fornåkrar och en del andra typer av agrara miljöer. Och i det här arbetet så är de historiska kartorna väldigt centralt, ett centralt källmaterial för mig. De här kartorna är ju ett, brukar jag säga, ett världsarv av det enkla skälet att det finns inget annat land i världen som har så många gamla och så välgjorda kartor som Sverige. Praktiskt taget varenda gård eller by i landet berördes åtminstone någon gång under 1600-1700-1800-talet av karteringar. I flera fall både 2, 3 och 4 gånger. Och det är lätt att bli förälskade i kartorna faktiskt. Bli lite nördig som Peter sa här. Och därför så tvingas man ju banta ner en sån här liten presentation. Det är ingen lätt uppgift att koka ihop en presentation på 19-20 minuter kring ett sånt här material som är så fascinerande. Så att jag har valt det här temat landskap i förändring. Och då kan man ju välja lite olika ingångar där. Man kan ju titta på kartorna som ni har haft möjlighet att göra nu under ett par minuter här och titta på de här bilderna och fascineras av den mångfald, den kulturlandskapsmångfald och inte minst biologisk mångfald som präglade de här landskapen som karterades på 1600-1700-talet. Men vi kan också, och så jämföra med idag då, vi kan ju också göra så att vi studerar förändringar i själva kartorna. Det är ju väldigt mycket förändringsprocesser som är igång när kartorna görs. Vi kan jämföra olika kartgenerationer. Det sker ju mycket till exempel under skiftestid på 1700-1800-talet mellan den ena kartgenerationen och den andra. Det är också en typ av förändring. Och sen finns det ju tredje då, eller möjligen fjärde perspektiv här när det gäller förändring. Och det är det jag kommer uppehålla mig vid idag i första hand. Det är ju de lite mer långsiktiga förändringar som vi kan se i kartorna och där kartorna så att säga sammanfattar en längre tidsutveckling och där vi kan använda det äldre lantmäterimaterialet som ett slags titthål tillbaka i tiden och faktiskt läsa oss tillbaka till betydligt längre perioder som ligger betydligt längre tillbaka i tiden. Det finns ju alltid en risk. Jag ska också säga att jag kommer att ha en liten regional slagsida i den meningen att jag kommer att använda kartor i första hand här från södra och västra Sverige där jag framförallt jobbar. Det finns alltid en viss risk när man tittar på de här kartorna som ni har haft möjlighet att göra här nu att man lite fascineras och blir lite nostalgisk över den mångfald som tittar fram i kartorna. Och så var det ju. Det är en stor mångfald och det är mycket av det här som har gått förlorat. Men det finns också en liten risk att vi idealiserar de här landskapen som avbildas i kartorna. Och då ska vi komma ihåg att många gånger så är ju faktiskt det här landskapet som avbildas på de äldsta kartorna. Det är ett landskap som sedan lång tid har varit utsatt för ganska hård press. Under lång tid utnyttjat och där man många gånger då på 1600- och 1700-talet är framme vid en slags ekologisk gräns för vad landskapet tillåter.
Ett sådant exempel är flygsanden som yrde friskt på västkusten och delar av sydkusten, Skånekusten under 1500-, 1600- och 1700-talet som var ett jätteproblem för jordbruket. Den här kartan är en av mina favoriter. Den upprättas då 1768 och ni har Falkenberg här borta till vänster i bilden. Och mellan Falkenberg och Skrea kyrkby som ligger där till höger i kartan så fanns det en stor utmark som kallades för flygsandsmarken just därför att den var så påverkad av flygsand. Det här är ett vidöppet landskap vid den här tiden när lantmätaren är där. Det finns inte ett träd. Det är hårt trampat sedan generationer tillbaka av djur som har yrt upp den här flygsanden som har funnits här under många, många hundra år egentligen. Och sen börjar man plocka tång ut med kusten kanske på 1500-1600-talet och använda som jordförbättringsmedel. Och då sätter liksom fart, får det fart här fullständigt med flygsanden. Och då blåser det ihop faktiskt i gränsen här uppe till höger, längst upp till höger i kartan här som alltså är gräns mellan inägor på ovansidan och den här betesmarken. Så i den inägogränsen så blåser det ihop en stor flygsandsdriva som finns kvar idag fortfarande. Den var 3 kilometer lång på 1700-talet och den ligger alltså 3-4 kilometer in på land. Och den finns kvar idag ungefär 1 kilometer. Och lantmätaren upplyser här på 1700-talet om att den här drivan var nästan 30 meter hög. Så det här är ett monument liksom över den intensiva markanvändningen då. En process som man nästan ser i kartan här. Och så berättas den här historien som ofta berättas i flygsandsområdena i Halland och Skåne om hur gårdar har försvunnit in i driverna och blivit överhöljda av sand och som det står här. Så att det är ett intensivt utnyttjat landskap. Det här är Ärska kyrkby, en storskifteskarta i Ärska, över Ärska kyrkby som ligger ett par mil norr om Alingsås i Västergötland. Här ser vi också en process som är igång under karttid så att säga. Det är i högra delen av kartbilden här där landsvägen går igenom så är man i full färd med att odla upp den gamla ängsmarken, de här gråa åkertegarna. Och det här är också en väldigt tydlig process som visar bland annat just att man är i full färd redan vid skiftestid, redan vid storskiftet, alltså det skifte som föregår laga skiftet, så är uppodlingen igång i väldigt hög grad. Man är alltså före skifterna. Historieskrivningen är ju ofta ibland att skifterna, det behövdes skiften för att man skulle kunna uppodla, men det är faktiskt, man kan nästan vända på det här och säga att uppodlingen driver fram skifterna på många ställen. Den här kartan kan man använda också för att illustrera hur man kan med modern GIS-teknik lägga på de äldre kartorna på de moderna, i det här fallet fastighetskartan. Och då tänkte jag lägga den här gamla kartan så där uppe på här och så kan man jobba lite fram och tillbaka och se hur de här olika tidsåldrarna då skiljer sig åt. Sen kan man göra så att man digitaliserar de här äldre kartorna, går ett steg vidare i sin digitala bearbetning. Och då kan man lägga på bara åkermarken här och få en lite mer detaljerad jämförelse mellan nu och då. Och då ser ni bland annat hur moderna åkermarken där i vänstra delen av kartbilden, att det är gammal ängsmark som har odlats upp här i hög grad. Sen när man är igång och har en databas så kan man ju också lägga ut och redovisa den här uppsplittringen som var i åkermarken i det här fallet. Den här enormt långt gångna uppsplittringen i ägandet som ju var ett av motiven för just att skifta marken, att komma ifrån det här. Många laga skifteskartor under 1800-talet, de tillkommer ju i, så att säga, mitt i processen och kan beskrivas nästan som ögonblicksbilder av den här förändringsprocessen. Det här är en favoritkarta från Länghems kyrkby i södra Västergötland. Där utgående från den här gården som heter Rodde, en herrgårdsliknande lite större gård i norra delen av Länghems kyrkby, så är det nästan som att det drar en front genom landskapet här med agrara revolutionens alla komponenter, till exempel uppodlingen här av den gamla ängsmarken med raka diken då, och här är man i full färd med att plocka bort en del av de här gamla odlingsrösorna som låg på åkermarken. Och man ser nästan, det kommer som en snöplog nästan i landskapet här och trycker det gamla landskapet framför sig ner i bild här. Den här kartan illustrerar det här riktigt långa tidsperspektivet som jag var inne på förut. Hit kommer lantmätaren i den här byn som också ligger i södra Västergötland för att göra laga skifte 1862. Byn ligger här nere. Jag ska zooma in lite i den här bilden så vi kommer in i övre delen här. I sin strävan här efter att göra ett rättvist skifte så var ju lantmätaren tvungen att kartera in allting som var av värde så att säga när marken skulle omfördelas. Och då ingick det bland annat att kartera in
alla saker som inte producerade någonting. Och det ni ser i den här kartbilden och kanske lägger märke till först, det är alla de här små svarta prickarna. Och det här är alltså odlingsrösen, rösen med sten i som har röjts bort under riktigt lång tid i samband med att man har röjt fram åkrar. Och det lantmätaren då i sin iver att göra en rättvis grundkarta inför skiftet här gör, det är att han karterar in 3000 års odlingshistoria. Så att mycket av de här rösena, eller rättare sagt majoriteten av de här rösena, de ligger alltså inte som man kunde förvänta på den här lite smutsrosa åkermarken, utan de ligger i det mörkgröna här som är ängsmark, och de ligger framförallt här uppe på det ljusgröna partiet som är utmark, betesmark. Så att här får vi liksom en illustration till hur mycket äldre historia för det första det fanns i det gamla landskapet. Och det här är ju till största delen då rösen som finns kvar än idag och som är av den här typen som vi har i södra Sverige så väldigt mycket av. Egentligen våra vanligaste fornlämningar faktiskt nationellt sett. Det här som vi lite slarvigt brukar kalla för röjningsrösområden, alltså fossila åkrar. Och de här låg ju ute i landskapet. De röjdes fram under flera tusen år med början redan i yngre bronsålder, kanske till och med mellersta bronsålder för 3000 år sedan. Och så fanns de här i landskapet som en slags resurs som låg där, som ett grundakord, om man ska använda en musikalisk term då, som ligger ute i landskapet som man sedan gång efter annan återanvänder i olika sammanhang och i helt skilda jordbrukssystem eller markanvändningssystem. Och ett exempel på det kan vi hämta från nordöstra Skåne där det växer fram en väldigt fascinerande typ av landskap under 1500-1600-talet framförallt. Då kan det se ut så här som i Grödby by, det ligger alldeles nordost om, eller alldeles öster ska jag säga, om Bromölla då i nordöstra Skåne. Och det vi ser i den här kartbilden det är Grödby by med de 25 gårdarna som ligger här med ett åkergärde som ni ser som det står Södra Vång på där, väldigt detaljerat indelat på det här sättet med gråfärgad åkermark. Det är den åkermarken som byn sår varje år. Det är den viktigaste åkermarken så att säga som ger mest. Sen är det åkermark allt det andra gröna i den här bilden också. Och det som har hänt här under 15, 16 och 1700-talet då, en bit in på 1700-talet, det är att man har sannolikt återanvänt en del av den här förhistoriska åkermarken som vi såg i den föregående bilden. Och då använder man alltså utmarken här som åker. Och då odlar man de här åkrarna utan att gödsla dem två år. Man sår bovete ena året och man sår råg det andra året. Och så får de här åkrarna ligga i träda i 8, 10, 12, 14 år. Och så finns det en detaljerad beskrivning som visar hur det här fungerar. Ett helt fascinerande landskap med en jättedynamik alltså som i sig själv då visar hur förändrat landskapet var här på 1700-talet. Så där hårt indelad var den här huvudåkermarken då, som man hade närmast byn. Ett annat sånt här viktigt förändringstema och en viktig tidsmarkör i kartorna, det är de här det vi kallar för tegskiftade åkrar. Alla de här långsmala åkrarna som finns i kartorna som finns i stora delar av landet. I södra och västra Sverige så vet vi att de här markindelningarna eller den här strukturen i väldigt hög grad går tillbaka på mycket tidig markplanering. Redan under i Halland, Skåne, redan under 1100-talet delar man in marken på det här sättet. Och till och med i södra Västergötland kanske ännu tidigare, yngre järnålder redan. Och den här strukturen lever kvar i kartan under väldigt lång tid. Så att när lantmätarna kommer ut, som i det här fallet i Nittorps kyrkby i södra Västergötland, så möts han i praktiken av ett komplett medeltida landskap. Och tittar ni riktigt noga här så ser ni att de här långsmala tegarna, de följer ut här i ängsmarken. Och så ser ni att det finns en massa rösen ungefär som på den där andra kartan vi tittar på. Så att det här är också ett sånt här en ny grundstruktur, ett nytt grundakord som ligger och klingar då ute i landskapet under väldigt lång tid och som sedan återanvänds på olika sätt. Och så här kan det se ut till exempel då när man kommer ut i en sån här miljö som är välbevarad. De här gamla tegarna kan se ut lite hur som helst när man hittar dem i kartorna i olika stadier då, fragmentarisering. Här ser man
med ett vant öga i alla fall, att det är en sån här äldre indelning som sticker fram. Ibland är det nästan omöjligt att hitta de här, men har man lite förförståelse för det här så kan man se då att de här till exempel rösorna på rad här som binds ihop av linjer och den här taggigheten ute i kanten här visar att jo, det här har faktiskt också varit indelat på det här sättet, men redan 1805 så har man rensat bort det här. Så att det finns liksom olika typer av, olika mycket kvar då, beroende på vad vi är så att säga. Ett annat grundläggande och kanske det allra viktigaste landskapshistoriska temat som visar på omfattande förändring, kanske det mest genomgripande som vi har egentligen, det är de medeltida ödegårdarna. Och de hänger i väldigt hög grad ihop med de med det som vi brukar kalla för den senmedeltida agrarkrisen, det vill säga den nedgångsperiod, den riktiga lågkonjunktur som startar i mitten på 1300-talet med digedöden då och flera efterföljande pestepidemier. Och det här var ju en enorm katastrof för mänskligheten. Vi ska ju inte förringa den pandemi vi befinner oss i nu, men det har absolut varit mycket värre längre tillbaka i historien. Och digedöden och de efterföljande pestepidemierna uppskattar man ju reducerade den svenska befolkningen inom nuvarande Sverige så att säga, med kanske uppemot hälften eller till och med lokalt ännu mer. Så det här var en enorm händelse ut i landskapet som gav återklang långt, långt fram i tiden. Och ödegårdarna fanns alltså kvar i landskapet. Man kan ju tänka sig då att ungefär hälften av gårdarna försvann och låg kvar. Och de här kunde ju återanvändas på olika sätt. Ibland odlades de upp. Och vi kan hitta de här med kartanalyser. Ibland hittar vi dem helt kompletta med åkrar och hus och allting kvar ute i landskapet. Så att kartmaterialet är en fantastisk ingång till ett arkeologiskt material här. Jag ska illustrera det med den här en karta här ifrån Dalsland som uppenbarligen drabbades väldigt hårt av ödeläggelsen. Och det är den här lilla ytan som heter B här i mitten. Och den kallas då för Kycklingerud. Det är ett lite sött namn. Det är en uppträder här i kartan som ett äng. Ett litet markstycke som de här gårdarna då bråkar om vem som har rättigheten till. Och det här är sannolikt rester av en ödegård som alltså hette Kycklingerud. Och den ligger typiskt här då mitt emellan två gårdar. Och det intressanta är att här hittade jag en kollega för ett antal år sedan också fysiska lämningar kvar i form av två hus som vi kunde datera då till sent 1200-tal, tidigt 1300-tal. Så den övergav sannolikt då precis i det här skedet före 1350. Så det är lite intressant att den här gården som förfogade över den här lilla ängen på 1704 år, när lantmätaren är här 1704, på den platsen så flyttade ut en gård i samband med lagarskiftet sen som fick namnet Nygård. Och det är möjligt att den namnges då efter att det hade legat en medeltida gård här tidigare. Som sagt, ödegårdarna uppträder i alla möjliga former. I Dalsland är det jättemånga. I grannlandskapet Bohuslän är det också väldigt, väldigt många. Och där är det väldigt ofta så att man har ett särskilt markstycke som i det här fallet delas av flera intilliggande gårdar. Då, som kort och gott, som ni ser i beskrivningen, när det heter ödegården. Så det är väldigt tydligt. I slutet på 1700-talet så skickar man ut en lantmätare i södra Västergötland som heter Henrik Malmsten. Och han blev närmast expert på att nosa upp de här ödegårdarna i sina olika skepnader. Och han kommer ut med på kronans uppdrag för att alla de här ödegårdarna som man då har mer eller mindre visshet om att de har funnits betraktar kronan som sin egendom. Och de kallas ofta då för urminnes krono ödehemman. Och sen gör i princip då Malmsten regelrätta arkeologiska utredningar i samband med de här rannsakningarna. Jag ska inte läsa allt som står där, men ni ser att han genomför en liten grävning på den här platsen som han har markerat med bokstaven A här på kartan. Platsen för den här ödegården som nu då någon här i slutet på 1700-talet vill odla upp. Och sen konstaterar han också att den här B-ytan här, den innehåller sammankastade stenrör på ganska jämn mark och att där ser han då att det har varit åkermark tidigare. Och så konstaterar han också helt konkret att ja, det är sannolikt så att de här ödegårdarna har uppkommit i samband med digedöden för 300-400 år sedan då. För några år sedan fick vi möjlighet att koppla ödeläggelsen till ett av våra mest intressanta arkeologiska fynd, nämligen Bockstensmannen som hittades då i en mosse nedgrävd på 30-talet lite öster om Varberg. Här kunde vi konstatera att kartmaterialet innehöll en mängd indikationer på ödeläggelse
i anslutning till den här mossen som boxningsmannen hittades i. Den ligger här nere och hette på 1700-talet Rampemosse. Så egentligen skulle det korrekta namnet på boxningsmannen vara Rampemossemannen då. Men som sagt, vi hittade ett stort antal ödegårdar som vi också kunde belägga arkeologiskt i fält. Ofta var det så att det fanns indikationer på att det fanns hade funnits en gård till i anslutning till varje existerande gård på en sträcka här av ett par kilometer åt varje håll kring den här mossen. Och på flera av de här platserna hittade vi också fossila åkrar, alltså övergiven åkermark som med största sannolikhet är medeltida. Ibland var det väldigt tydligt, som i det här fallet, en karta då med två stycken gärden här som pekar mot att det kan ha funnits en gård tidigare i det här området. Och här nere till höger här så skriver lantmätaren väldigt konkret att den här lilla ytan då som är inhägnad här snyggt, så ser ni att det står inhägnat till två kalvars bete och fordon varit ett torpställe av ett lispund, betyder det där tecknet. 8 kilo ungefär smörränta. Så lantmätaren talar om att den här lilla hagen räcker till två kalvars bete på sommaren, men här har det legat en liten gård tidigare som har betalat 8 kilo smör i skatt. Och där tog det oss inte särskilt lång stund att hitta den där gården. Den ligger faktiskt kvar, ett litet hus där. Ni ser tegelstenen där till exempel. Så det här är spisen i det här huset då. Jag ska avsluta med en karta från Halland som visar också på ett sånt här fenomen som vi kan identifiera nu på ganska många ställen i sydöstra Sverige, som visar lite grann på den kraft och förmåga som det äldre medeltida samhället och lite grann efter medeltid, den kraft man hade att förändra landskapet alltså på ett väldigt konkret sätt. Ödeläggelsen här med alla ödegårdar drev fram en extensifiering av landskapet. Det blev väldigt mycket mark ledig som kunde betas. Det gick helt enkelt inte att besätta ödegårdarna med brukare, så att det blev en omläggning här och hela landskapet egentligen inrättar sig efter animalieproduktionens krav kan man säga. Och det sker väldigt stora förändringar uppenbarligen som alltså berör även bebyggelsen. Och den här kartan är ganska typisk för hur landskapet ser ut i Halland och delar av intilliggande delar av Västergötland och nordvästra Skåne under 1600-1700-talet. Bebyggelsen ligger i ytterkanten på det här sättet. Jag ska visa här med några ringar. Det här är en hel socken som heter Landa. Och det här är i princip stora delar av socknen som ryms inom ett enda gärde. Så att mellan de här ringarna så ser ni att det löper ett rött streck. Och det är den yttre hängnaden på det stora gärdet. Och här har alltså gårdarna då flyttat ut sannolikt i samband med att man har skapat det här stora gärdet för att komma med betesdjuren närmare då till utmarken. Och det här driver uppenbarligen fram väldigt radikala bebyggelseförflyttningar som går lite på tvärs med vår bild av hur landskapet har sett ut och bybildningsprocesser och sånt. Så här är det egentligen bara två gårdar som är kvar, och det är de här två stackarna som har blivit kvar här inne på innergårdsmarken tillsammans med kyrkan som ligger där nere. Så att den här kartbilden visar att det har sannolikt varit en process då där gårdar har flyttat ifrån centrala delar på den här nyskapade innergårdsmarken. Och sen för att inte riskera att bli kvar här inne som de här två har blivit, så har man flyttat ut bebyggelsen helt enkelt. Och kartmaterialet är fullt av indikationer på var de här gårdarna har legat. Både i de gamla danska områdena och även inne i Västergötland och delar av Småland. Och det kan vara som i det här sista fallet här. Det kan vara namn då som innehåller till exempel det här namnet Toft, som alltså är danska och betyder tomt. Så den här gården, de här gårdarna som ligger här ute, åtminstone några av dem har sannolikt legat där inne tidigare, men blivit tvungna då att flytta ut för att hänga med den här stora hängnaden när den skapas kring, i det här fallet, hela socknen. Så det här får bli min avslutningsbild, och jag hoppas att jag har kunnat visa då på en del av den här förmågan som det äldre samhället har haft långt före skiftenas tid att faktiskt genomföra förändringar, gå samman, kanske samarbeta kring förändringar, men vilket vi också får komma ihåg, det här kan ju också ha skett mer eller mindre under tvång i vissa fall, att det är de större markägarna som driver fram det här av helt andra syften. Men landskapet har varit förmöget så att säga att genomföra väldigt radikala förändringar som också har påverkat bebyggelsen långt före skiftenas tid. Tack för att ni lyssnade.